reser runt i Skåne och kränger mitt skräp. Jag reser i en nerisad Volvo med släp. Jag reser i Rembrandt, i gipser och plast. Jag längtar till den dagen då jag är fast. Jag reser runt i byar, i gårdar och bruk, med tavlor i heläkta olja på duk, av Rubens och Östling och Allan van Dyck, som kostar minst 300 kronor per styck. Tröttnar på sig själv. Jag är trött på det här. Idag har jag just gjort min bästa affär. Av 12 stycken dukar blev jag av med 5, som gick till en kärring för 2000 spänn. Till en bonde och pröva min tur, men gubben var ondsint och ilsken och sur. Han slängde kollektion ut bland buskar och träd. Själv åkte jag efter på händer och knä. Jag samlar mina grejer och svor utav fan. Då mötte jag hans kärring som kom ifrån stan. Jag tänkte att ett sista försök är det värt. Jag snackar för konsten, för allt jag höll kär. Man tror knappt man lever i livet ibland. Där stod jag i regnet med en duk i var hand, och bägge var fulla av lera och sand. Sen köpte hon 5 för att ge åt sin. Det blir bara resa och nasa och slit. Jag reser runt i Skåne och kränger mitt skräp. Ibland blir det stålars, ibland blir det nit. Jag längtar till den dagen. Thank you.